17 eller 22-20, jag glömde det. Så skriver jag också. Okay. Gränsvärdet ger derivatans värde för en funktion f i punkten där x är lika med a. Står det här, vilken är funktionen f och vilket värde har a? Kom ni ihåg när jag gör så här, f av a, så använder jag f av x är lika med i. Och då har jag f av a här är 8, det är samma sak som 2 upphöjt till 3. Så jag kan tänka att f av x är lika med 1. X upphöjt till 3. Så är det. Så det är min funktion. Så i A, min funktion är f av x är lika med x upphöjt till 3. Och x är lika med 2. Den. Sen vi ska titta på B också. Limes av, oj. 1 plus H. Subtraher med 1. Dividera med h. Det är lite svårare att se den här. Men jag ska använda fortfarande den här. A. Som jag har där. Ser ni att det är f av 2 plus h. Upphöjt till 2. Och det är exakt samma som säga att vi har f av x. Och därmed h. Upphöjt till 3, inte upphöjt till 2, upphöjt till 3 menade jag. Eller om ni vill följa den här definitionen så har vi f av x är därmed h upphöjt till a menade jag. A upphöjt till 3. Vi ska använda den i den här punkten här, i den här b då. Så ni har f av a plus h är roten ur a, 1 plus h. 1 plus h. Så kan jag tänka att min funktion är f av x är x upphöjt till en halv. Därför att roten, den här betyder också 1 plus h upphöjt till en halv. Så jag kan tänka att den här är min funktion. Och min x är alltså är 1. Det är därför det är lite svårare att se. Jag har gjort lite där. Därför jag har inte svarat x är lika med a. Jag skulle leta efter a. Så x är lika med 2 där. Det vill säga a är lika med 2. X är lika med 1 där. Det vill säga a är lika med 1. Så att man svarar på den frågan. Ja, det var rätt också att x är lika med 2, men de vill veta vad det är. Så det måste vara 2. Därför det finns krav där ju att x är lika med a. Så x är lika med en funktion, konstant. Så jag fick 2 där på första och sen jag fick 1 på den andra.